surface line out back at State Cliff. Leading up the ground, it looks all right. Okay. Fun time tonight. Fjärna, hata mig lite grann. Hata mig lite grann. Det verkar som det funkar bra sist. Men sen, jag var inte där. Jag var inte där. Jag var på för kunden. Ja, ja, ja. Jag vet inte om jag knappar det jävligt sent. Jag har drott i knät. Jag tänkte att du drar i knät på mig. Det är lite jävligt. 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 Jag kände inte så. Kom igen!
Yes. Ja, bra! Ja, bra stund! Min man kommer nära en sak. Så att du sätter centrerad i sin kontroll på höger armen också. Ja, ja, ja. Kom igen, det är på små. Kom igen. Man liksom ger ut alla slag. Små slag hela tiden. Sikta inget till höger. Sikta inget till höger. Tack till det. Bara små! Antingen så slår vi därifrån eller...
få patienter. Jättebra! Fortsätt. Har du öppnat vår chakrén? Ja. Kom igen! Två fyra slag så tar vi det! Fyra ordentliga slag nu! Kom igen! Där ja! Blåa ringen här.
Daniel Grunowski. Skåra två från Larsson Krokeberg från Fighter. Våra två från Larsson Krokeberg från Fighter. Vi kommer ha 15 minuters paus nu innan proffsfajten. 15 minuters paus innan proffsfajten. Jag vill passa på att hålla alla ledare för det här proffsfajten stort. Kom hem och ta sig i skogen så får jag hoppas. Bra kämpa.